Ronny Nordqvist kommer från Eskilstuna. För ungefär 10 år sedan så bestämde sig jag och min kompis Håkan att vi ville bygga en egen bil tillsammans. Vi gillar ju Le Mans-bilarna, 60-70-talsbilarna, och allra mest har vi inspirerats av en Alfa som heter 33 Stradale. Och till sist, efter något år, så hade vi mer eller mindre bestämt ungefär hur den skulle se ut. Och jag är ju mer en chassikille och han är mer en karosskille, så att han börjar snickra på kaross. Pluggar och formar och sånt, och jag började snickra på ram och hjulupphängning och sånt. Så höll vi på där på varsitt håll då, och byggde de här bitarna. Så han byggde 2 karosser och jag byggde 2 rullande chassin, och sen bytte vi med varandra så att säga. Så det blev helt olika stil på de här bilarna ändå då, trots att de delar designen. Så att jag har en Cheva V8 och han körde en Alfa V6 i sin. Kolla in i tidningen Bilsport så får ni se lite flera bilder. Lysande!